Så jag har snöat in lite på löpning nu. Så idag tänker jag att det blir ett backpass här på Ekebyhovsbacken i Ekerö.
Hej. Thank you.
Oh.
15 minuter till. Mm-hmm.
Huh.
Thank you.
Ja, det är bra. Bra backe för backlöpning. 4 av 5. Tappar ett poäng på grund av brännässlorna. Mm.